så stor glädje inför det som jag har åstadkommit på de här korta månaderna här på Berghem. Jag tycker det är fantastiskt att se hur det ser ut nu i augusti. April, maj, juni, juli. 5-6 månader sedan jag köpte huset och så här blev det liksom året. Ja, men så här är det nu. Nu är vi i augusti. Om exakt en vecka har jag inlämning på mitt nya bokmanus. Så just nu är en så här fullständigt kaosig tid för mig. Och det märks både hemma och också här. Så idag får ni inte se någonting hur det ser ut inomhus. För allt är en enda röra här i lilla huset. Och sen så ute i köksträdgården så har jag inte underhållit den alls. Utan den bara får stå. Och jag tackar alla gudar för det solcellsdrivna bevattningssystemet som jag har två stycken av. Det har funkat så sjukt bra. Så jag hade tänkt på att jag lite kort skulle härifrån hängmattan som det nu blev då. Bara berätta lite vad jag har gjort sen senast. Förutom att jag inte har gjort någonting i köksträdgården då, så har jag ändå fått ner lite träd och grejer. Jag har gjort lite fynd tycker jag själv. Och jag har ju till exempel, jag har tänkt rätt mycket på den här platån som är här uppe. Och det var ju här som Anna Thor odlade sina grejer. Så hon hade sin finträdgård här uppe. Och det märks ju för det är väldigt frodigt. Gräset växer bra så det är säkert fin jord här. Men allting här är ju ganska öppet. Så att jag skulle vilja kapsla in det lite mer. Så att den här delen senare i Berghems liv, i min ägo, är lite mer som en... inte en gömd pärla, men att det finns liksom som ett litet rum här. Jag ska sätta mig upp bara under tiden som jag pratar med det här, för då blir jag så inspirerad själv. Jo, att jag skulle gärna vilja att när man är liksom i den nedre delen av trädgården så känner man på ett visst sätt och man tänker wow, det var fint och så. Men sen så kanske man inte ser in i alla övriga delar. Utan det får bli sånt som man kommer till och kan häpnas över förhoppningsvis sen då. Det är väl en av de sakerna som jag bär med mig, tror jag, mest kanske från min egen trädgård hemma på Skillnaden. Så att jag var lite sen med att sätta de här sakerna som tar tid. Som häckar och bärbuskar och träd och sånt. Och jag tycker det är skitsvårt för att jag vill gärna att den här trädgården, precis som den trädgården hemma, ska få växa fram organiskt. Utan att det finns en, alltså organisk i dubbel bemärkelse, men utan att det finns den här nedritade planen. Jag är inte alls intresserad av den typen av odling där man utgår från ett, vad ska man säga, ett trädgårdsdesignat förslag och nu kör vi den grejen, utan jag tycker det är så härligt att ha en trädgård och kunna att den får växa fram lite så som den blir. Så här ser du i den här lilla slänten så har jag satt ett gäng buskar. Och det är en vit mullbär. Får vi se om den klarar av att bo här. För att den är ju inte riktigt härdig. Och sen är det två stycken körsbärsbuskar som jag är oerhört förtjust i. Alltså de blir låga. 2-2,5 meter. Och sen är det en fläder. En flikbladig, rödbladig fläder. Rödblommande också. Och sen väntar jag på en malus. Ett sån här dekorationsäpple, men som är en ätlig variant, alltså, eller det är de allihopa väl, men som ger hyggligt goda äpplen. Men den är också formad som en liten buske då. Och där som ett halvt insynsskydd mot köksträdgården, eller in i trädgården från köksträdgården, så har jag satt också en äppelbuske. Och den blir 2-3 meter hög också, och är alltså en buskformad äpple. Och det är intressant tycker jag i den här trädgården som är ganska liten och hittar de här sakerna som inte är megastora utan som är ganska små. Så tror jag att de tidigare ägarna har tänkt också för att det där trädet som står här rakt fram då, det är en bok. Och det har de två systrarna vars föräldrar odlade den här trädgården senast. De har berättat att pappan satte den här boken och drev den som en pytteliten buske. Men nu har den bara helt fått spatt och blivit mycket, mycket större. Så jag kan ingenting om träd då. Det kanske är någon som tycker att det här bara är dösnyggt. Men jag tycker inte alls att det ser fint och välmående ut. Jag tror trädet är alldeles för stort för att stå
på den här platsen med någon god behållning, och dessutom är, den ser ju jätteknasig ut. Jag förstår om det var effektfullt och prydnadsfint liksom, med den väldigt lilla buskformade plantan, men här inte alls. Och här är björken också då, som vad fasen ska jag ha en björk till? Alltså enda som jag kan komma på det här som är bra en björk till, det är om jag kan elda upp det. Men annars, jag skulle ju hellre, mycket, mycket hellre ha ett stort plommonträd här. Så jag har till exempel ett kinesiskt jätteplommon. Det skulle kunna växa här och vara till så stor glädje. Men en björk som knappt har något bladverk och bara står och suger ur liksom platsen på näring och fukt och sådär. Ja, det kan jag utnyttja den platsen mycket bättre, tänker jag. Jag ska ta hit en arborist som ska hjälpa mig och se över eken och skära bort döda grenar. Jämna ut den lite grann så att den har en bra balans och inte tippar. Men också ta bort de farliga grenarna som barnen kan av misstag rejsa in i och skada sig ordentligt. Så här är de här nedhängande grenarna som, alltså jag anar att de är väldigt tunga. Och de stöttas upp av den här enkla stöttan. Och du vet, tänk när barnen kommer springandes här eller har, jag vet inte var, om de åker pulka från berget där borta eller någonting. Och så kommer rakt in i den där, då blir det jädrigt ont i huvudet. Så det är sånt som jag skulle vilja ta ner. Och det är drastiskt på det sättet att det finns inte så många träd på den här tomten, varför ska man ta ner och så. Men det är så här att jag har försökt att sätta saker och ting i det lilla gräs som finns ute efter berget. Men även då där det finns lite jord och där jag skulle kunna sätta fler bärbuskar, jag har redan satt några, så går det överhuvudtaget inte att komma ner i marken för att det är så fullt med rötter från de här två träden. Tre träden om vi räknar med päronträdet. Och jag vill ju att det här ska vara en ätbar, njutningsfull oas, men som också ska vara fin för ögat. Men om jag ska få det så som jag vill det, så kan jag inte ha kvar de här träden, för de suger ut all näring och vatten som finns i jorden, plus då att de tar upp hela jorden med sina rotsystem. Så de ska bort. De ska bort. Och istället så vill jag sätta sånt som jag kan äta. Den här lilla platsen ser ju verkligen hej kom och hjälp mig ut. Och det är ju inte alls så här man tänker att en tjusig odlad plats ska se ut. Men så här blir det ju när man jobbar lite grann åt taget. Och jag har ju faktiskt fortfarande inte haft en hel arbetsdag i trädgården. Där jag bara förlorat mig fullständigt i göromålen just här. Utan det är småduttande efter förmåga, efter tid. Och här har jag helt enkelt bara samlat ogräs och kvistar och grejer som jag har hämtat från kyrkan eller som har blivit från den egna trädgården, och så har jag matat på det. Och allt eftersom nu så fortsätter jag göra det. Helst med någon form av tidningspapper under varje lager som jag lägger på. Ja, alltså jag blir inte stressad när det ser ut som det gör här. Att det växer upp lite gräs emellan. Därför att jag vet att om jag bara lägger en tidning på det och sen så mer gräsklipp, så kommer det där materialet att kväva gräset under. Det måste ju finnas syre och det måste finnas lite näring och fukt och sånt där för att gräset ska orka växa. Och om man plockar bort någon av de delarna så blir det liksom lite stört i balansen och det funkar inte. Bara det lilla som jag har gjort hittills i år, det växer ju sjukt bra liksom. Och det är salladskål. Där finns ju också en hel del sallad. Lite pak choi och sånt. Och sen är det väldigt snyggt, vi har de här, den lila salladskålen, skarvita också. Så. Det är ju det här med min lilla utmaning att varje gång vi ses odla någonting. Och ja, nu är vi ju i augusti, så att det är ju ganska sent. Men jag hade tänkt att jag ska direkt så i min bädd här nedanför solrosorna. Det är lite skuggigt och dant, men jag hoppas att det ska gå bra. Lite ärtskott och bladgrönsaker som jag hoppas att jag ska kunna skörda lite senare då.
våtarv. Här har jag ju tänkt att jag ska så någonting då. Här är lite lök. Den senaste sådden som jag gjorde, eller om det var den näst senaste, det blev inget bra alls för att jag har saker som äter upp mina grönsaker. Och det är 2 stjärtar, det har varit ett helvete i år. Så också i den här trädgården. Det är inte alls så mycket sniglar som man kan tro. Men just 2 stjärtarna har varit förskräckliga. Det här är ju bara upp- och nervända grästorvor som håller på att komposteras. Så nu luckrar jag lite bara här. Här ser man tydligt vad jag har grävt ner växtmaterial. För det är en urgröpning där. Så här fördjupning. Nu jämnar jag bara till lite här. 1, 2, 3, 4 små växtplatser har jag. Jag har med ärtskott, spenat, vintersallat, rucola. Åh, det var nästan inga frön kvar. Jag bara drar upp en fåra så här med handen. Rucola tycker jag blir bäst om man sår i en rad. Det var så himla typiskt förra gången då. När jag sådde i somras. Eftersom det grodde så himla fint. Och allting kom upp och jag var så glad. Ända tills allting var i princip försvunnet över en natt. Och så var det 2 stjärtarna. Nu ska du få se hur jag gör med vintersallaten. Det är ju en förträfflig liten bladgrönsak. Den såg jag inte i rad, jag bara strösslar ut fröerna över jorden. Och krafsar ner dem och så växer de upp som ett stort block. Det gör ingenting om de ligger lite i ytan så där. De kommer gro jättefint ändå. Och sen kör vi spenat faktiskt på den andra delen. Och där gör jag på samma sätt. Och så bara krafsar vi ner lite så. Yes. Och så har vi ärtskott. Och ärtskott behöver man ju inte köpa i en fröpåse så. Det här är ju fröer som jag tagit fram tillsammans med Nelson Garden. Och där vill jag gärna ha med ärtskott. Eftersom det är många nya som odlar just nu. Och som faktiskt inte vet om att man kan ta vanliga gula ärtor. Och odla. Utan då vill jag ha med det här. Så. Jag kanske ska nämna någonting för er som undrar och tycker att det är lite slösaktigt kanske att vissa saker inte har tagit sig. Jag kommer inte ens ihåg vad jag har sått riktigt här. Det var ju några saker som inte har tagit sig. Bland annat trädgårdsportlack som jag sådde i ett tidigare avsnitt. Men det är lite så på en ny plats att man måste också lära sig hur den platsen funkar och göra lite försök och ta reda på vad som funkar och inte. Men där tänker jag att i det stora hela, om vi ser på vad den här ytan har producerat, alltså från 0 till 100 på bara några månader, så får man ändå säga att den här platsen med råge har motsvarat alla förväntningar man kan ha på en sån här liten trädgård. Så lätt att plocka dem med en hand. Det går snabbare när man har 2. Ja, den här månadens skörd är plommon. Och det är jag extra glad över i år för att vi har inte ett enda plommon hemma på våra träd. Det var den här supersena frosten i maj som tog död på alla kart. Så vi har inga äpplen, vi har inga plommon. Och jag som försöker vara självförsörjande på de här sakerna som är ganska enkla att odla hemma. Jag blir ju jätteledsen för jag vill verkligen kunna koka egen sylt till barnen. Men i år då, när vi inte har så mycket från egna träd så är det inte möjligt. Jag har
hela den här dagen så kommer jag behöva sitta och kärna ur saker och ting. Jag ska ha ju mängder med äpplen att ta hand om, så jag ska koka sylt, marmelad, äppelsmör och saft. Så hela min dag kommer att gå åt de här läckerheterna. Men vad gör man inte? Så jag avslutar augustis vloggrapport. Lite svettigt idag här uppe på kullen bredvid plommonträdet. Och tackar så mycket för att ni har kikat, och ska bli spännande att få prata om allt det här med er liksom live i realtid efter min jul- och nyårsledighet. Hej då från plommonhimlen här.